Hej och välkommen till Majas vinmagasin. Idag gör jag lite rester. Faktum är att jag har gammal köttfärssås som jag ska göra om till en liten... Mia, för i helvete, det är grannen som kommer in genom porten. Vi tar det igen. På den här gamla köttfärssåsen som jag har haft i kylskåpet så ska jag då göra som en liten köttfärs-chili-gryta kan man säga. Så jag har adderat lite rödvin, lite extra saltpeppar, lite krossade tomaterna, lite vitlök. Och sen ska jag servera den med ett härligt bröd och lite god crème fraîche vid sidan. Kvällens vin, Sons of Sugarland, låter lite grann som ett farligt MC-gäng. Men det är det inte. Renen Bormann. Han har jobbat en del i Rhondalen i Frankrike. Och har skapat sig ganska mycket kunskap kring just druvan syra. Druvorna kommer från ett område som heter Polka Dry. Från Stellenbosch. Vi har hällt den här på karaff. För att vinet behöver det. Jag skulle säga att det kanske behöver en par tre timmar faktiskt i karaff. Om man ska vara riktigt petig. Så vad smakar Sons of Sugarland? Det här är ju pang på rödbetan. Som en smäll på käften. Underbart, mycket kraftfullt, fruktigt, kryddigt, viol. Men samtidigt elegant och läckert. Svartpeppar. En världsklassyra för 339 kronor. Det här är så fruktansvärt bra. Nu har den här köttfärsen puttrat i ungefär 1,5 timme med lite extra vin och lite extra krossade tomater samt lite kryddor. Och nu är det dags att lägga i bönorna som jag tycker ger en extra dimension till den här rätten. Det är väldigt viktigt att de här bönorna inte får koka för då blir de mjöliga utan de ska bara värmas upp lite grann. Då är det dags att lägga upp. Nu när det närmar sig andra advent. Tycker också att julost kanske kan vara en bra ingrediens. En liten dutt med crème fraîche. Den hamnar ju väldigt fult, men ibland så glider saker omkring. Persilja. Mm. Och till den här fantastiska rätten så dricker vi Sons of Sugarland syra. 339 kronor. Skitbra! Förlåt att jag pratar med mat i munnen. Mm.